några böneord i Efesierbrevet. Som jag har levt med efter den förra konferensen vi hade här. När konferensen var slut så åkte jag till vårt sommarhus utanför Motala för att ytterligare be igenom de områden som vi hade bett för under konferensen. Och under mina bönevandrare så kom jag till en plats där Herren talade till mig om hur Gud känner för sin församling här i Sverige. Och det han påminner mig om hade att göra med den upplevelse jag hade tillsammans med min fru Solveig den sista tiden av hennes liv. Hon är hemma hos Herren nu sedan 3 år tillbaka. Men under den tid vi kunde bo tillsammans och på det sättet stödde jag varandra, så gick jag hem ifrån ett bönemöte i församlingen en kväll. Och på vägen hem så talade Gud till mig och sa: från och med nu är Solveig din kallelse. Och från den tiden så levde jag med henne på ett nytt sätt. Därför att jag upplevde att Guds omsorg om henne på något sätt representerade Guds kärlek, inte bara för henne och uppskattning, utan också för sin församling. Och under de här bönedagarna på torpet så var jag ute och vandrade, och då Herren bara tog mig i detta och påminde mig om den här erfarenheten jag hade tillsammans med Solveig. Och hon blev på något sätt en bild för hur Gud såg på sin församling. Solveig var gammal, hon var svag fysiskt på ett sätt, men levde för Herren på ett underbart vis. Men hon blev liksom i sin ålderdom och i den skröplighet och beroende som hon var då ett tecken på församlingen på något sätt och dess tillstånd. Men också på samma gång ett tecken för Guds kärlek till församlingen. När Gud gav mig den här kallelsen att betjäna henne, så var det liksom utifrån en uppskattning och en kärlek från Guds hjärta. Och när jag mötte Gud på det här speciella sättet kopplat till församlingen, så förstod jag att det representerade Guds kärlek till sin församling i Sverige. Och när jag kom tillbaka hem efter den där vandringen så satte jag mig ner, och Gud gav mig ett böneuppdrag utifrån Efesierbrevets första kapitel, där Paulus ber om en visdomens och uppenbarelsens ande för församlingen. Och jag upplevde att båda de här bönerna i Efesierbrevet vilar, ruvar profetiskt över församlingen idag. Och jag har levt med den bönen sedan dess och lever med det fortfarande. Därför att vi behöver uppleva en tid då församlingen blir medveten om sin identitet och var vi befinner oss.
Vi lever på grund av Guds nåd och det Jesus fullbordade på korset. Så lever vi i det nya förbundet. Där var och en kan lära känna Gud. Där inte den ene ska behöva berätta för den andra. Och vi ska leva på andras berättelse. Gud vill att vi var och en ska lära känna Gud. Och det är vad jag bär på mitt hjärta idag. Vi behöver resa upp en gemensam medvetenhet om att vi är med i det nya förbundet. Vi är Jesu Kristi kropp. Vi är Guds församling. Och det här böneuppdraget bara vill jag bara lägga på er som är här idag. Vi har bett för det i det här nationella bönenätverket. Och förrän vi får se ett genombrott i det här avseendet så kommer vi att leva med en begränsning. Därför att det som Gud har lagt ner i var och en, varje troende, blir inte förlöst förrän vi blir medvetna om vår position i Kristus. Och att vi tillhör det nya förbundet. Vi är förenade i en och samma ande. Och vi kan lära känna Gud. Vi kan få hemligheter mellan dig och Gud. När det gäller uppdrag och när det gäller att stå upp för vad Gud vill med sin församling i Sverige. Och jag vill bara lägga det här på nytt. Här. I det här bönekonferensen. Och jag vill leva med det i bön inför Gud. Till dess att jag får se frukten av detta. Att vi lär känna varandra inte efter köttet. Utan efter anden. Halleluja. Och den helige ande vill förlösa detta. Över Guds folk i Sverige. Det är det enda som kan ta oss ut ur vår begränsning och i våra olika tankar om varandra. Och Fader, jag lyfter upp det här bönämne på nytt igen tillsammans med dem du har församlat på den här platsen. Jag har bett om att vi ska få vara församlade i Jesu namn, så att vi kan be tillsammans med dig Jesus inför Fadern. Och jag vet att han hör alltid din bön. Och jag ber att du ska lägga den här bönebördan på oss var och en till dess att vi får se ett genombrott i våra egna liv, i våra församlingar, i de bland de troende som vi rör oss med. Herre, vi ber om att den helige ande förlöser medvetenhet om att vi lever i det nya förbundet. Att var och en har av din ande. Var och en av oss kan lära känna dig på ett personligt sätt. Vara ledd av dig. Och förlösa den nåd och den gåva som du har lagt ner i var och en. Fader, jag ber om det tillsammans med alla de som just nu är samlade här. Jag vill att det skulle få vara ett gemensamt rop till dig. Helige ande, ge oss en visdomens och uppenbarelsens ande till kunskap om Gud. Öppna våra ögon så att vi ser härligheten. I det arv som du har i det heliga. Och det som du ser möjligt att förlösa genom detta folk. Den kraft varmed du verkade i Kristus. När du uppväckte honom ifrån de döda. Att du kan förlösa den uppståndelsekraften i din kropp i Sverige.
Du kan göra mer än vad vi kan bedja eller ens tänka, genom den kraft som är verksam i oss. Jag ber, Herre, att Kristus genom tron ska bo i våra hjärtan. Att vi ska vara rotade och grundade i kärleken, så att vi tillsammans med alla de heliga lär känna vad bredden och längden och höjden och djupet är, och så lär känna Kristi kärlek som övergår all kunskap, för att din församling ska bli uppfylld utav all Guds fullhet. Amen. Tack så mycket, Sven. Magnus ska dela någonting också. Och det är någonting som bara kommit över mig mer och mer senaste tiden. Och det handlar om otro. Om vi läser Markus 16 kapitel. Markus 16 kapitel. Och den 14 versen. Markus 16 och 14. Sedan visade han sig för de 11 när de låg till bords, och han förebrådde dem deras otro och hårda hjärtan, då de inte hade trott på dem som hade sett honom uppstånden. Kan du tänka dig detta, att det sista Jesus pratar med sina lärjungar där, det är om två saker. Han talar om deras otro. Han talar om deras otro. Och han talar om deras hjärtas hårdhet. Och jag tror det här ordet talar till mig väldigt starkt. Vi ska också läsa, och det är inte meningen att vi ska ha långa predikningar här, utan vi ska också läsa Johannes 16. Johannes 16. Och 7. Men jag säger i sanningen, det är bäst för er att jag går bort. Till om jag inte går bort, det är 16 och 7 detta, kommer inte hjälparen till er. Men när jag går bort ska jag sända honom till er. Och när han kommer ska han övervisa världen om synd och rättfärdighet och dom. Synd, kolon. De tror inte på mig. De tror inte på mig, punkt. När Jesus talar om vad som är synd, då talar han inte om det som vi brukar räkna upp på våra listor, våra kataloger, allt det där. Utan han säger synd. De tror inte på mig. Vi går in i en tid, en kväll här nu av omvändelse. Vi börjar konferensen med det. Vi börjar konferensen på knä. Och vi kommer snart att ha ett antal också bedjare som kommer fram här och leder oss i olika omvändelseböner för landet. Men jag tror vi ska börja med den här synden. Synd, de tror inte på mig. Jag har tre döttrar. Vi har tre döttrar, jag och Else-Marie, Elin, Anna och Sofia. Jag måste säga att kanske det värsta som skulle kunna hända mig, faktiskt, det är om någon av mina döttrar skulle säga,
pappa, jag tror inte på dig. Pappa, jag litar inte på dig. Du sa det där, men det blev inte så. Pappa, jag kan inte lita på dig. Och nu är jag en ond människa, står det i Bibeln. Ni som är onda förmår att ge era barn goda gåvor. Men Gud är god och han ger oss goda gåvor. Och han ger oss och han ger oss. Och jag upplevde faktiskt, Herren sa till mig direkt i mitt hjärta häromdagen. Och liksom, ja, men liksom, om ni ändå hade trott på mig, eller om du ändå hade trott på mig, om du ändå hade litat på mig. Synd, de tror inte på mig. Och det var det som Herren behövde ta itu med. Och jag tror när vi går in i den här konferensen, detta är inte en otroskonferens, utan det är en troskonferens. Det är en troskonferens. Men jag lärde mig en sak av Colin Urquhart. Han sa så här, när man går in i stora böneämnen, som kanske något allvarlig sjukdom, eller någon stor sak, eller vi säger en nation. När man går in i en sån process, då måste man börja med att omvända sig från sin otro. Från sin brist på tillit till Guds ord. För att otro, det är inte en känsla. Utan det har att göra med något som Paulus flera gånger kallar för trons lydnad. Så tron är direkt kopplad till Guds ord. Så otron, inte mot liksom vad som helst, utan otron mot Guds ord. Och kan man säga i nästa steg, också Guds tilltal, om man har fått ett personligt tilltal förstås. För ibland talar Gud ju direkt till oss att vi ska göra saker. Detta bedrövar Guds hjärta. Det är det här som bedrövar Guds hjärta. Att vi inte tror på honom. Synd, de tror inte på mig. Så vi ska gå inför Herren bara i omvändelse den här kvällen. På olika sätt nu. Det är olika saker som vi kommer att ta upp. Men vi ska börja med den här grundfrågan som har att göra med den här boken. Vi har fått en bok, 66 böcker. Vi vet precis vilka som ingår här. Detta är Guds ord. Detta är Guds ord, mina vänner. Och vi ska ställa våra liv under Guds ord. Det är väldigt praktiskt egentligen att lyda Gud. Det är att lyda hans ord. Det är så praktiskt det. Du behöver inte undra. När du vet vad ordet säger, då vet du vad som är rätt. Då vet du vad du ska göra. Då vet du vad du ska välja. Då vet du vilken väg du ska välja. Och kristenheten idag lider av att den inte lyder Guds ord. Det är avfallet från Guds ord som är grundavfallet i alla andra avfall. Vi kan prata en lista här om HBTQ, RSTU, VXY, ZOEU. Allt det där som de kommer att försöka utveckla. Jag menar, men det är bara ett utifrån grundavfallet från Guds ord. Att lyda vad Guds ord säger. Så det är synden mot Guds ord. Det är olydnaden. Det är otron mot Guds ord. Men inte bara det att olydnaden mot Guds ord. Utan också att vi inte tror ordet. Att vi inte tror vad Herren faktiskt säger till oss. Att hur många gånger har jag bett och jag har inte trott, va? Eller hur? Känner du igen dig? Eller är det här någon slags liten nöjespark? Fattar du att Gud är en levande Gud? Han är en levande och helig och fruktansvärd Gud. Han lever, han vet vad vi håller på med. Han registrerar, han vet att du är här. Han vet vad du har sagt idag. Han vet vad du har tänkt idag. Det är total koll. Och vi lever som om liksom Gud inte fanns. Och därför söker Gud en kristenhet i det här landet. Som tror att Gud finns. Som tror att Gud är till, det Hebreerbrevet 11:6. Som tror att Gud är till. Och om vi tror att Gud är till, tror vi att Gud är till i enlighet med den här bibliska bilden av Gud, tror vi att Gud är till, då förstår vi att han är en helig Gud också.
Han är en helig Gud. Han är faktiskt en förtärande eld, säger Guds ord. Han är en levande Gud. Och var och en av oss kommer enligt skriften att få ansvara för våra val och våra handlingar. Och det gäller alla, i synnerhet andliga ledare, som kanske inte är så andliga heller. Synd, de tror inte på mig. Jesus Kristus. Jesus Kristus. Vet du vad han vill göra i ditt liv? Och i mitt liv. Jag pratar inte alls bara till dig. När det kommer sån här liksom ett profetiskt eldstråle, så har jag inte hittat på den, kan jag tala om för dig heller. Det är bara Gud som vill säga någonting här. Att han vill tala om att han är helig. Men vet du vad han vill göra? Han vill upprätta en pappa-barn-relation med dig. En pappa-barn-relation med Kristi kropp i Sverige. Han vill upprätta Kristi kropp i Sverige. I en intim relation. Där vi vandrar med Fadern hela tiden. På ett helt nytt sätt. Som vi inte har upplevt, även om vi tror vi har upplevt saker. Men först så måste vi omvända oss. Först så måste vi ödmjuka oss inför Herren. Och då har vi ett löfte i ordet. Att när vi ödmjukar oss, då hör han oss från himlen. När han ser ett förkrossat hjärta. Och det har du också, annars hade du inte varit här idag. Eller du hade inte sett på det här programmet heller, för den delen. Om inte du hade en längtan efter mer av Herren. Men du är här som en representant. Du är här som en förelöpare. Och att omvända dig från dina egna synder. Så nu kommer vi att göra så. Att vi kommer att gå inför Herren. Och jag ska bara leda i en bön som har med otro att göra först. Jag kan göra detta också vad det gäller Bibeln. Och vår brist på bibeltro, eftersom jag är teolog. Jag är prästvigd i Svenska kyrkan. Son till en präst. Gift med en prästdotter. Etc. Det är prostdotter till och med. Så att jag kan göra det som präst, jag kan göra det som teolog och jag kan göra det som troende. Och jag kan leda i den här bönen som en omvändelsebön vad det gäller otro. Så låt oss bara komma inför Herren. Jag ska komma inför Herren så här för min del. Sarama Cindy Kandosa. Herre, jag tackar dig för att du i din nåd näpser oss innan det är för sent. Att du i din nåd näpser oss innan det är för sent, Herre. Och Herre, jag vill nu bekänna som synd min egen otro, min egen brist på tillit till dig på alla de punkter som du vet i min historia. Där jag inte har trott på dig, jag inte har litat på ditt ord eller på ditt tydliga profetiska tilltal. Jag ber om förlåtelse för mig själv. Men jag ber också om förlåtelse för vårt land. För andliga ledare i det här landet. För församlingar i det här landet, Herre. Herre, vi ber dig. Vi ber dig bara om en eld över oss. Låt din eld komma över oss medan vi är här. Medan vi är här, Herre. Kom med din förtärande eld över det som du vill ta bort i våra liv nu. Den här kvällen, Herre, låt det här bli en omvändelsekväll. Koramasidi kashokrosi bashaka. Toro siti kasabasanto. Komboro sorkidi bishakatailo. Kombartiri masonglo korda bashakatoyo. Kora boshando litando. Pendina hosailo. Roka torna kona. Kanske du är predikant. Kanske du vet att du själv har inte... Du har backat ibland. Du har backat. Du skulle ha talat. Du talade inte. Du hade ett profetiskt ord. Du sa det inte. Du vet att du skulle ha trott Herren. Men du har smugit undan.
Du har smugit undan från ditt ansvar. Bekänn nu din synd. Ribaso kotoro koroma shakatoria. Kora mashanda la kora basakataya. Och nu vill jag be alla våra, de som ska leda bön här, komma fram. Shomara koroma sanda la koso kotoko sakatishi. Lokrosti bidi shakatoyo. Koroma shikri. Robia sakroba setulia tando. Kora mashanda la kora basakotokotor. Jag ställer som en cirkel här. Så en halv cirkel. Vi kan flytta fram den här lite. Så. Halleluja. Halleluja. Halleluja Jesus. Halleluja Jesus. Halleluja Jesus. Herre, vi bara ödmjukar oss inför dig den här kvällen. Ödmjukar oss för oss själva. Ödmjukar oss för våra familjer, för våra släkter, våra barn och våra barnbarn. Vi tackar dig för att vi kommer till en god Gud. Men Herre, vi vill verkligen bli av med otrons synd, Herre. Och vi vill bli av med otrons smitta och otrons synd, Herre. Komari sem poshili kamrostara bashadronia. Tilama krombele kisandolo kora. Åh, halleluja, Fader, vi tackar dig, vi prisar dig. Vi prisar dig. Shakara mason tolokoyo. Ora mashatronia. Shipra shokura baseti kendolo koras. Oh, Ali. That we cry out for the nations. Oh Lord, we pray, give us beauty for ashes, strength for our weakness. Oh Lord, come to you. Have mercy. Oh Lord, have mercy.
Change I want to see must first begin with me. I surrender so no one can be changed. The change I want to see must first begin with me. I surrender so your world can be changed. The change I want to see must first begin with me. I surrender. I surrender. Vi har bett några syskon här från böneledare av olika slag, från olika delar av landet som har olika bakgrund och så vidare. Några veteraner och några som inte har hållit på lika länge men som ändå står i bönetjänst. Att gå för oss, vara anförare i bönen för olika bönepunkter. Och jag har frågat dem, vad har du mest på ditt hjärta? Vad är det som brinner i ditt hjärta nu och vad känner du att vi måste göra upp med Gud? Och nu kommer Marie att börja här, Marie Zetterby som är missionär. Jag tror du kan vara där då kanske. Mm. Så bara var frimodig, Marie. Tack. Halleluja. Vi ska be om någonting som är oerhört allvarligt och svårt. Som vårt land bär på en blodskuld därför att vi ger ett blodsoffer till Satan på våra sjukhus genom det vi kallar för aborter. Så jag vill be att den helige ande ska leda oss när vi som Kristi kropp kommer inför en helig Gud och ber om nåd att denna blodskuld ska tvättas bort. Och jag kanske kommer att böja knä, men det är svårt för det. Jag vet, det är trångt i bänkarna, men vi kommer inför Gud. Så helige ande, helige ande, helige ande, jag bara ber om din hjälp. Jag bara ber, ge mig orden, Herre. Ge oss alla orden och hjärtat, Herre. Hjärtat, ett hjärta, Herre. Halleluja, när vi kommer med sorg och förtvivlan på något sätt inför ditt ansikte, Fader. För vi har en stor skuld. Men innan vi ber för det så vill jag bara säga, Fader, vi vill prisa och lova och ära dig. Låt ditt namn bli helgat ikväll. Herre, du är värdig lov och ära och pris. Det är du som har skapat oss. Det är du som har gett oss livet. Det är du som ger oss varje andetag. Om inte du gav mig andetaget och andedräkten så skulle jag inte leva. Herre, det är du som är upphovet till liv och glädje och välsignelse. Herre, vi prisar dig. Vi tackar dig. Ora baba ba kere beshila ora bashala gandara la shaka rebe bebe gira bashala gandaria la shoka la gandaria. Fader, vi kommer inför ditt ansikte. Vi är Kristi kropp samlade här från olika delar av vårt land och olika samfund och kyrkor och församlingar. Men vi vill stå i gapet för vårt land. Vi vill stå som en man i gapet för vårt land Sverige. Herre, vi vill stå i gapet och vi vill be, Herre, förlåt oss vår skuld. Herre, vi är alla skyldiga, antingen vi har gjort så kallad abort eller vi inte har gjort abort, så är vi som folk skyldiga. Därför att i 48 år så har vi givit på våra sjukhus i Sverige ett blodsoffer till Satan. Vi kanske inte har förstått det alla gånger, men vi har brutit mot ditt heliga bud. Du ska icke dräpa. Men vi har tagit livet i våra egna händer. Och det liv som du har tänt i en moders mage, det liv som du har tänt och ingjutit din ande, Herre, vi har bara släckt ut det, rivit ut det i mammans mage. Dödat dessa små barn som du hade en plan för, en kallelse för, en uppgift för på den här jorden. Herre, det är så många barn, så många liv som är utsläckta och vanvördigt lagda i en skokartong eller lagda i soporna. Ett barn som du har skapat.
Ett barn som du hade en plan för. Där du hade ingjutit inblås i livsande. Men vi har inte respekterat dig som vår helige fader och Gud. Vi har inte respekterat livet. Vi har inte hållit livet heligt i vårt land, Herre. Det har spridit sig mer och mer att det skulle vara en kvinnas rätt i sin kropp. Men det är ju ett helt annat, det är en helt annan kropp. Med en annan DNA, en annan personlighet och ett annat blod, Herre. Fader, förbarma dig över oss. Herre, vi vill slakta den där lögnen som hela Sveriges folk har blivit intutad. De har blivit intutat en lögn att det är en kvinnas rätt att mörda sitt barn. Det är inte en rätt. Det är en synd som bara reser sig upp i vårt land. Det är en stor blodskuld som vi har. Att vi tar bort det liv som du har tänt. Herre, vi vet att det är så många katastrofer i samband med detta. Och vi kan inte täcka över allting. Men det enda vi kan säga, Fader, vi säger förlåt oss. Vi är skyldiga till en oerhört stor blodskuld som reser sig upp till himlen med kanske 35-40 000 barn varje år i vårt land på ett så kallat legalt sätt på våra sjukhus. Och då döljer man att det skulle vara en synd, utan det är någonting som bara pågår liksom. Det är något vi har rätt till. Fader i himlen, vi ber dig, förbarma dig över oss. Förbarma dig över oss och ge oss synden, nöd och förkrosselse över detta. Låt det på nytt bli en nöd i våra hjärtan, Herre. En nöd i vårt land, Herre. Att detta ska inte fortsätta. Detta ska inte fortsätta. Herre, vi ska inte fortsätta ge tribut åt Satan och utgjuta blod på våra sjukhus. Läkarna är ju kallade att rädda liv, inte att ta liv. Varken i början av livet eller slutet av livet. Vi kommer emot den här dödsanden. Vi kommer emot balsande. Vi kommer emot balsande. Vi kommer emot Molochsande. Vi vill inte ha balsande i Sverige. Ut med dig. Ut, ut, ut i Jesu namn. I Jesu namn. Bort med balsande. Bort med dödens ande. In the name. I Jesu namn. I Jesu namn. Korabashaka rabasaka. Rebebebegerabashaka. Rebebebegeralashara. Och rabasara. Jesus, du har krossat ormens huvud. Och du har sagt att vi ska trampa på ormar och skorpioner. Och all finnes härsmakt. Han ska inte kunna göra oss någon skada. Nu säger vi balsande och Molochsande. Vi trampar på dig. Vi har myntet gör ditt inflytande i Sverige. Vi säger bort ifrån vårt land. Bort ifrån vår nation. Bort ifrån vår kristna nation i Jesu namn. Vi är i Kristi kropp och vi vill icke ha detta. Vi ber om en enhet omkring den här frågan. Vi ber att vi inte ska döma varandra i den här frågan. Men bara inse att vi bryter mot det femte budet. Vi bryter mot din helighet. Vi tar lagen i egna händer. Vi gör oss själva till gudar. Fader. Fader, förlåt oss vår blodskuld. Vi tror att Jesu blod stryker ut denna skuld. Vi tror att Jesu blod som rann på korset, att det heliga dyrbara blodet som rann på korset är starkare och kan utplåna från vårt land denna skuld. Och hjälp oss var och en, Herre, att ta detta som en börda och att göra det vi kan, att stå emot den här mordanden som släpper in så mycket mörker i vårt land. Fader, vi vill stänga den dörren för evigt. Vi vill stänga den dörren. Och vi ber också att i förlängningen vi ska få en annan lag. Att vi ska inte ha de så kallade fria aborterna. Utan vi ska värna om livet från befruktningsögonblicket. Vi ber om ett nytt skede i vårt land. Ett nytt skede i vårt land. Regimskifte i den andliga världen. Regimskifte i den politiska världen. Herre, Herre, beskydd oss om ditt folk. Beskydd oss under ditt blod och vi har bett denna bönen från våra hjärtan. Hör vår bön för Jesu Kristi skull. I Jesu Kristi namn. Amen. Oh, tack så mycket, Marie. Shibara koromasanda la bashakatondia barabasanda. Vi bara fortsätter. Vi fortsätter. Nu är det pastor Fredrik Krona från Kalmar som vill utljusa sitt hjärta här inför Herren. Kom igen, Fredrik. Fader, förlåt oss. Förlåt mig för att jag inte har satt dig som nummer ett. Förlåt mig för varje område, Herre. Allt tillhör dig. Förlåt oss, Herre. Förlåt oss i Sverige att vi har tagit så lätt på dig.
så lätt på din helighet. Att vi har tagit så lätt på din närvaro, Herre. Så att vi inte har märkt när ljusstaken har flyttats. Förlåt oss, Herre. Förlåt oss. Förlåt oss vårt högmod, Herre. Vårt högmod när vi bedömer dig som vi inte har förmåga, Herre. Ordningarna blir så fel. Förlåt oss, Fader. Förlåt oss vårt högmod. Herre, förlåt oss att vi inte har frågat efter dig. När vi har förkastat dig. När vi har satt våra egna planer som nummer ett. Allt vi ska göra. Herre, förlåt oss. Du är nummer ett. Herre, låt oss skapa i mig, Gud, ett rent hjärta. Ge mig på nytt en frimodig ande. Förkasta mig inte från ditt ansikte. Och ta inte din helige ande ifrån mig. Herre, ge oss nåd att på nytt få jubla över din frälsning. Det är du, Herre, som är nummer ett. Herre, vi böjer oss inför dig. Ge oss nåd att än en gång få sätta dig på den plats som bara tillhör dig i våra liv. Allt som vi har tagit in, som vi har satt som husgudar. Alla områden, Herre, vi bara river ner alla dessa altaren just nu, Herre. Över vårt land och i våra kyrkor, Herre. När vi inte har hållit dig helig. Herre. Åh, Gud. Men idag ber vi om förlåtelse och vi omvänder oss, Herre. Förlåt oss vår människofruktan. Kom, Herre. Låt oss på nytt få jubla över din frälsning. Rena våra hjärtan. Jag ber dig, Fader, så att vi söker av hjärtat söker ditt ansikte, Herre. Inte för att uppnå någonting, inte för att vi ska ha någonting, inte för att vi ska lyckas, utan vi söker dig med ett hjärta som säger jag älskar dig, Fader. Gud, du vet vår kärlekslöshet till dig. Du vet hur långt vi har fallit, Herre. Herre, du vet, Herre. Och vi vet inte själva mer än att vi idag säger förlåt oss, vi omvänder oss. Hjälp oss. Amen. Vi ska koppla upp en broder som vi har där, Thomas Nordberg, underbart. Det är så att Thomas Nordberg leder en konferens nu uppe i Örnsköldsvik och King of Kings. Och när vi såg att vi har konferenser samtidigt tänkte jag, men det var faktiskt från den konferensen som hörde av sig och sa, kan vi inte på något sätt manifestera enhet? Och det var en underbar tanke. Så vi manifesterar enhet med våra syskon här. Och Thomas kommer in nu och Thomas har ett bönämne. Så vi bara säger välkommen till dig, underbara vän. Och så får du ta över ordet här nu. Tack Jesus, ja. Halleluja. Underbart, tack för det. Så härligt att höra era böner och ett engagemang för Sverige och den här dagen också
där betoningen är på omvändelse, för allting börjar ju där, att vi förstår att vi behöver Gud mera än Gud behöver oss faktiskt, så behöver vi Gud, och när vi hittar det så hittar vi också en nyckel till kraft. Och det är också mitt bönämne här ikväll, och det jag fick var utifrån David. Vi känner kung David, men det börjar ju egentligen med att David han får den här möjligheten att komma till krigsfältet, och vi känner till berättelsen att han kunde slå Goliat. Men det som ligger bakom det, tänker jag, att vad gjorde att ett helt folk hade tappat tron på att den Gud som de tjänade inte var mäktig att rå över fiende. Och så kommer det en ung grabb, David. Han har någonting annat med sig. Han har en annan ande över sitt liv. Han säger, vem är denna oomskurna filiste? Vem är han som står där och hedrar den levande guden? Och när alla andra var som i fruktan, så hade David en annan ande över sitt liv. Och min bön här ikväll, det är att vi som den äldre generationen på många sätt också ska föra över tro. Och vi behöver be om förlåtelse när vi har varit som kung Saul och Davids bröder. Vi ser för mycket på alla omständigheter. Vi ser för mycket på det omöjliga. Istället för att se på den Gud som är mäktig att slå Goliat. Och min bön är att de böner vi ber får vara som stenarna i Davids slunga också. Så vi ber Fader den här kvällen, Herre. Vi ber Fader i Jesu Kristi namn om förlåtelse att vi inte har burit över till nästa generation också trons ande, Herre. Vi ber för att många Davids hjältar ska resa sig i vårt land. Många unga människor, Herre, som har en annan ande över sitt liv. Vem är denna oomskurna filiste? Vad är detta motstånd? För vår Gud är mäktig, vår Gud är stor. Och Fader, vi bara ber för någon förlåtelse när vi tänker mera på alla omständigheter. Ibland tänker vi mera på vår egen bekvämlighet, vår egen säkerhet att gå ut i striden, Herre, för dig. Och vi vill bara vara där, bekänna det som synd. Och vi vill, Herre, istället ta på oss trons rustning, Herre, och vara ett folk som förmedlar tro till nästa generation. Som säger, här är vägen, gå på den. Här är vägen, gå på den. Plocka upp stenarna i din slunga. Och vi ber för det, vi ber för det, vi ber, Herre, att de här bönekonferenserna ska sätta igång någonting som bara får bönens ande, som får Davids hjältar att resa sig i våra länder. I Jesu Kristi namn så ber jag. Och jag vill signa mina vänner nere i Ranglingsås, Herre. Jag bara tackar dig för att bönens ande utgjuten över dem. Profetisk ande utgjuten över dem. Tack att de ska stå, Herre, på muren, Herre. Och tack att vi ska se mäktiga bönesvar tillsammans efter de här bönedagarna som vi har här uppe i norr och där nere i söder. I Jesu Kristi namn vi ber. I Jesu Kristi namn vi ber. Amen, amen, amen. Halleluja. Åh, vi prisar dig, Herre. Kibar alla mamadia, torolomodia. Ora la baba baria stelle med. Ora baba kitiria. Jesu namn, Jesu namn, Jesu namn. Åh, vi bara prisar dig, Herre. Amen, amen, amen. Amen, amen. Så underbart att vi får vara med på det här sättet också. Vi har startat upp lite ikväll, men imorgon egentligen så startar vi konferensen här som är nordisk ledar- och bönekonferens. Och det känns som Anders sa så gott, att vi kände att vi vill bara på det här sättet också proklamera i andevärlden. Vi står tillsammans som ett Guds folk. Vi ber, amen, och vi står på Guds ord. Yes! Mm. Amen. En kan jaga 1000, men 2 kan jaga 10 000. Och enheten i anden gör, tror jag, att det rör vid viktiga, viktiga saker som berör våra länder. Amen. Så tack för att vi fick vara med. Tack så mycket, Thomas. Halleluja, prisad vare Herren. Halleluja, amen. Prisad vare Herren. Amen, då fortsätter vi. Vi bara, så härligt att få koppla ihop med vännerna där. Och det är en annan konferens också. Och vi har inte någon sån här connection med
med sändningar och sånt, men däremot är vi ett i anden. Ja, men vi ropar från olika håll, men vi ropar om väckelse över landet. Det är de som håller på i Sävsjö nu, va? Så att det är helt underbart. Vi har tre konferenser så ropar till Gud på samma gång. Halleluja, prisad vare Herren. Amen. Nu broder och pastor Claes-Göran Bergstrand, varsågod. Amen. Halleluja. Jag vill uppmana er att stå upp nu när vi ber. Fortsätter att ber. Vi fortsätter i temat på Guds kärlek som ska utgjutas över Guds församling, över Guds barn i Sverige. Vi ska be om en kärlekens väckelse verkligen i den här svåra tiden som vi möter nu. Så Fader, vi bara tackar dig och lovar dig att vi får ha våra hjärtan vända emot himmelen den här kvällen. Vi bara lovar dig och prisar dig för att vi har connection med tronen i himmelen den här aftonen. Herre, du har gjort oss hemmastadda med att komma inför din tron med våra böner, med vår tacksägelse och med vår lovsång. Du som är kärlekens Gud och källa, vi bara vill lova och prisa dig den här kvällen för att du älskar varje del av din skapelse. Ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son. I Jesu namn så kom du, Jesus, som Guds son för att visa vem den himmelske fadern är och vilken kärlek han har till sin skapelse. Herre Jesus, tack för att du visade oss ett exempel när vi får läsa i Johannes evangeliets 13 kapitel, när du var tillsammans med dina lärjungar den sista kvällen. Och du gick där ibland dem med handduken och tvättningsfatet. Och du tvättade dina lärjungars fötter. Du kallade dem mina små barn. Jag älskar er. Och nu har jag gjort någonting som ett exempel för er att efterfölja. Så som jag har gjort mot er, så ska ni också göra nu emot varandra. Du visade dina lärjungar vad kärlek är. Vad sann, ren kärlek är. Och det var ingen önskan ifrån dig, Jesus. Utan du sa, ett nytt bud har ni fått nu. Ni har fått ett nytt bud, mina små barn. Att ni ska älska varandra. Så som jag har älskat er, så ska vi också älska varandra. Herre Jesus, vi tackar dig för det exemplet. Och vi lovar dig, Herre, för att du vill upprätta det på ett tydligt sätt i våra liv. Att vi börjar den här kvällen. Herre, jag vill bekänna att vi och jag som dina barn inte har låtit kärleken få regera i mitt hjärta och i våra hjärtan. Vi har hyst bittra tankar mot varandra. Vi har talat illa om varandra. Vi har inte stått upp för varandra som syskon i din familj. Fader, förlåt oss, förlåt mig. Jag bekänner inför dig, Herre. Jag har syndat emot dig. Därför jag har haft hatiska tankar som jag inte förstod att det var hatiskt. Men Herre, du har uppenbarat det. Och Herre, därför måste vi bekänna det. Därför måste jag bekänna inför dig. Herre, tack för att du vill förlåta oss. Tack för att du vill förlåta oss när vi inte har ställt upp. När vi inte har låtit din kärlek få forma våra tankar och våra sinnen. Men du sände den heliga ande. Du sände kärlekens ande över dina lärjungar, dessa dina små barn.
där på pingstdagen. Och de blev fyllda, uppfyllda med denna gudomliga kärlek. Åh, Herre, nu ber jag tillsammans med mina syskon här idag ikväll att du ska komma med nåd och barmhärtighet över ditt folk, över kristenheten i vårt land, och komma med en kärlekens dop in över oss var och en, Herre, genom den, att vi öppnar oss för den heliga ande. Om det är så för 50:e gången, 50:e gången, eller om det är för första gången, så öppnar vi våra hjärtan och säger: kom, heliga ande, kom du kärlekens ande, och fyll våra hjärtan på nytt igen. Vi vill älska våra syskon med din eviga kärlek, med din sanna kärlek. Herre, led oss i detta. Vi ber, Gud, att vi inte ska få stanna vid det här, utan att vi bär det nu med oss i våra hjärtan och vår vilja, att låta kärleken få regera i våra sinnen och tankar och i våra handlingar. Vi lovar dig för att du hör vår bön ikväll, och att du vill förlåta oss all orenhet och all synd. I Jesu namn. Amen. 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 Tack, kära vän. Kora marsanda la kondo robo robo sokoro barasanda. Kora marsakara. Låt oss fortsätta be över detta. Ramashangara siri basoro koro la basanda. Sambara basanda la kwanda. Förlåt om du har någonting emot någon. Förlåt om du har någonting emot någon ikväll. Förlåt om du har något emot någon. Krobashikatoro lo koro la kara la kwanda. Oromosire basokoro bosokotoro lo koro. Oboro bora kuru mashanda la kondo lo koyo. Ora basakatoro lo koro la koro lo koro lo koro lo. Sina masonda la kanda. Fader, fader, fader. Fader, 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 fader. Kom och förvandla oss, här. Kom och förvandla oss, här. Kom och förvandla oss, här. Halleluja, halleluja. Kora masanda. Shimala konomosundolo koromosoro. Och låt det gå på djupet. Låt det gå på djupet i oss, här. Shimala koromasatoro kodobasidekai. Ora masatara korobasata. Shemboro koromasanda la kwanda. Ora masanda la kondorora. Shibarabara korolo sonda. Och nu så kommer Daniela Persin, som är missionär till Sverige och tv-chef på Himlen TV 7, att leda oss. Fader, ber om förlåtelse för att vi har delade hjärtan. Vi har delade hjärtan så att vi har ena foten i världen hela tiden. Fader, vi lever utav världen. Du har sagt att vi ska leva i världen, men inte av världen. Men vi lever av världen. Vi har våra källor i världen. Vi tar vårt liksom, liv och våra källor i världen. Och vi fruktar att människorna ska stöta bort oss. Vi har som människofruktan. Så därför stöter vi bort dig och ditt ord och sanningen i ditt ord. Och vi stöter också bort ditt folk i Israel. Åh, Fader. Och du säger i ditt ord att om vi stöter bort dig och ditt ord, om vi stöter bort Jesus, om vi inte bekänner dig och om vi inte välsignar Israel, så kommer du att stöta bort oss. Vi tror att du kan se genom fingrarna. Vi tror att du har nåd över våra kompromissande hjärtan. Vi tror att du har förståelse för det tryck som vi har i vår omgivning. Men det trycket har alltid funnits där. Ända sedan början. Det tillhör vandringen. Fader, vi ber om förlåtelse. För att vi fruktar denna värld.
som människor, våra grannar, våra arbetskamrater, våra familjemedlemmar mer än dig. Du varnar oss. Du varnar oss allvarligt. Att du kommer förskjuta oss om vi förskjuter dig. Om vi förnekar Jesus så kommer du inte ens att du känner ge oss inför Fadern, inför änglarna. Fader, förlåt oss. Josua sa, så frukta nu Herren, Yahweh, och tjäna honom helhjärtat, inte med delat hjärta utan helhjärtat och i sanning, och ditt ord är sanning. Gör er av med de gudar som era fäder tjänade på andra sidan floden och Egypten och tjäna Herren. Och det är ju alla dessa gudar som vi idag tjänar i vårt samhälle. De ser inte ut kanske som de tre gudar och stengudar som fanns då, men vi har alla möjliga andra gudar i vår tid. Vi betjänar en ohelig vetenskap, eller vi tar bort bitar från ditt ord. En liberalism, någonting som inte du känner vid. Olika tankeströmningar, olika typer av tankebyggnader som inte är från dig utan är från världen. Och vi bekänner dem, men bekänner inte dig och ditt ord. Josuas fortsätter, men om ni inte vill tjäna Herren, så välj idag vem ni vill följa. Antingen de gudar som era fäder tjänade på andra sidan floden, antingen de gudar som denna värld tjänar nu, som våra medmänniskor tjänar, eller de gudar som dyrkas av amorena i vilkas land ni bor. Alltså alla dessa olika gudar som vår omgivning tillber. Alla dessa olika tankebyggnader, allt det som kommer emot Guds ord, allt det som kommer emot Guds rike och hans verklighet, hans sanning. Men Jesua valde, men jag och mitt hus, vi vill tjäna Herren. Vad väljer du? Vad väljer jag? Och far, jag ber förlåtelse för att jag har inte alltid valt dig. Jag säger med mina läppar att jag väljer dig. Jag visar dig utåt så här bland mina troende syskon. Men i mitt hjärta väljer jag inte alltid dig. Jag väljer många gånger världen. Jag väljer människofruktan. Fader, var barmhärtig åt oss. Och du sa till Josua att inta landet kräver mod och styrka. Men du sa också att det kräver ännu mer styrka att hålla fast vid ditt ord. Det kräver mycket mer. Och Fader, därför behöver vi styrka genom din helige ande. Vi klarar inte av det själva. Vi bekänner det inför dig, vi och våra syskon. Vi klarar inte av det själva. Vi behöver dig, vi behöver den styrka som du ger. Far, vi ber om nåd. Nåd genom din helige ande. Ge oss din helige ande så att vi får frimodighet som du gav till Petrus. Du gav frimodighet till Petrus genom din helige ande och till de andra lärjungarna. Så Fader, vi ber om det denna helg. Ge oss frimodighet igen att stå upp för dig i vilken situation som helst, när du säger till oss tala. Vi ska inte vara rädda för dem som kan ta vår kropp, som kan ta vår egendom, som kan ta vår trygghet. Vi ska bara vara frukta dig som kan ta det eviga livet ifrån oss. Åh, Fader, förbarma oss. Förbarma oss. Och tack för att du gör det genom Jesus. Tack för att du gör det via Jesus. Tack för att du ger oss kraft. Ger oss frimodighet. Styrker våra hjärtan. Styrker våra sinnen. Tack för att vi får stå tillsammans. Och Fader, jag också ber om förlåtelse för det. Att vi inte stått med våra syskon. När de har stått för ditt ord. Och de har blivit hånade offentligt, och vi har inte stått
bredvid. Vi har inte stigit upp för vi har varit rädda att kanske vi blir hånade. Men Fader, när vi står upp tillsammans, då är vi starka i dig. Så Fader, det här ber jag om. Ber om förlåtelse för att vi inte gjort det. Men Fader, nu ber vi att det ska få bli en ny dag. Då vi stiger upp tillsammans. När en syster eller broder blir hånad. När de plågas att världen ser ner på dem. Även andra kristna syskon. Så då, att vi står upp igen. Vi står med dem, står uppet. Jag håller med denna broder och syster för Guds ord. Vi tar detta beslut idag. Jag och mitt hus ska tjäna Herren. I Jesu namn, amen. Tack Daniela. Ska vi pastor Harry Andersson komma och leda oss i bön. Underbara vän. Halleluja. Fader. Herre, jag vill be om förlåtelse och mina egna vägnar och alla oss som förkunnare, präster. Herre, du lyssnar till bönen som kommer från våra hjärtan. Men Herre, vi har producerat så många böneord utan hjärtan. Herre, det du säger i ditt ord. Vi ärar dig med våra läppar, men vi låter våra hjärtan vara långt ifrån dig. Du söker våra hjärtan, inte våra fromma böner, inte alla ord. Och Herre, inte allt det vi har lärt in av människobud. Tack Jesus. Herre, jag vill bara böja mig inför dig och be om förlåtelse för oss som ditt folk, men också för oss som förkunnare i Jesu namn. Herre, jag ber också förlåt oss över allt där vi har tillåtit oförsonlighet, där vi inte haft fördrag med varandra, som ditt ord säger. Där vi har tillåtit bittra rötter, oförsonlighet, stridigheter mellan församlingsgrupperingar, konkurrenstänkande. Här är det vi talat illa om varandra. Eller bara tänkt illa om varandra. Herre, förlåt oss. Herre, vi vill ödmjuka våra hjärtan inför dig och be. Förlåt. Allt det som har fått gro. Du har sagt att bittra rötter, de kommer att besmitta. Och Herre, vi ser effekterna i din kropp. I vårt land. Och Herre, vi ber. Rensa ut dessa bittra rötter. All oförsonlighet. Familjes fejder, strider. Förtal, Herre, rensa. Och det vi har hållit saker emot, Herre, vi ber så ofta nästan i varje gudstjänst, Fader vår som är i himlen. Och vi ber, förlåt oss våra skulder så som och vi förlåta. Och Herre, du håller de orden emot oss. Förlåt oss när vi inte har av hjärtat förlåtet våra syskon. Herre, låt det komma en rensningsvåg. Herre, du har sagt att utan helgelse får vi inte se dig. Utan den helighetens uppenbarelse. Och att vi tillåter ditt sanningsljus få tränga djupt in i de djupaste attityderna i våra liv. Fader. Herre, vi vill riva sönder våra hjärtan. Bara be nåd och välsignelse över alla våra syskon. Tack att vi tillhör samma kropp. Och Herre, det är den bitterhet.
Här är den besmittelse som finns i församlingskroppen. Tack att du rensar ut allt det där. Och Herre, låter nådens ande få flöda. Ja, Herre, kärlek, precis det Klas-Göran bad ut. Herre, det vi tvättar varandras fötter och river sönder våra egna hjärtan och bara säger: Jesus, vi välsignar. Herre, du har sagt: välsigna och förbanna inte. Du har sagt: förtala inte. Herre, vi vill inte stå tillsammans med åklagaren. Vi vill stå tillsammans med dig och tala välsignelse över varje syster och broder i Jesu namn. Herre, vi tackar dig för förbarmande i Jesu Kristi namn. Amen. Tack så mycket. Yes. Halleluja, tack Jesus. Pastor och bibellärare Johnny Foglande. Halleluja. Tack Herre. Sven var inne på den oerhörda kärlek som Kristus har till församlingen. Men kärlek behöver också besvaras. För en tid sedan så fick jag ett väldigt tydligt, distinkt, oväntat tilltal från Herren. Där Herren talade i mitt hjärta och sa: min största sorg är att mitt folk har så lite tid för mig. Herre, tack att du låter överbevisning komma över oss den här kvällen. Tack helig hand att du vill gå in djupt i varje hjärta, i mitt hjärta. Jag bara tackar dig för att du är här. Herre, förlåt att vi har varit ett Marta-folk, en Marta-församling, upptagna av våra program, upptagna av våra projekt, upptagna av våra kallelser, våra gåvor. Herre, förlåt att vi likt Marta har hållit på med allting när du fanns i rummet bredvid. Herre, förlåt. Förlåt vår självupptagenhet. Förlåt Herre att vi är så stolta över det vi själva bygger och åstadkommer. Herre, förlåt. Förlåt mig alla gånger jag har varit en Marta-person. Så upptagna av vad vi kan göra för dig istället för att vara upptagna av dig. Herre, kom över oss den här kvällen. Föd någonting i våra hjärtan. Att vi blir Maria-personer som utväljer den goda delen. Ingen annan kommer att göra det åt oss. Vi måste själva göra det. Förlåt Herre alla gånger
då vi har valt köket och stöket istället för rummet där du fanns. Förlåt oss i vår enfald att vi har trott att vi har tjänat dig. Herre, du söker över hela jorden för att finna någon, för att finna dem som i sina hjärtan hänger sig åt dig. Och Herre, vi kan bara erkänna, vi har inte varit det folket. Jag har inte varit den personen så många gånger. Gud, Gud, låt någonting nytt födas. Låt någonting nytt bli till, Herre. Låt oss äntligen få klä av oss alla masker vi bär på. Allt det här vi tävlar med varandra, hur bra allt är. Men tittar så lite efter om du faktiskt bekänner dig till det eller inte. Gud, förlåt. Oh, makia londori makiceni. Ele makia doni matretesi limatike. Amush ali mike abrondatana. Efokoni ali metesh. Amuhali mitiano klotre katiste miata. Aboni shtabono krisati. Amokishtalu mayatiana. If afunotike simo emotista mita elemia obra katinde le quetandrohati jamo kite si alote amia kita brushna halatinga me kodo este mecedoma ma kiano trotenia. Makitam rostete mea. Okej, namarati. Helige ande. Amen. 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 Tack helige ande. Tack att du är här just nu. Tack att du bara låter din närvaro omsluta oss just nu. Tack Herre för kärleken som strömmar från dig till oss just nu. Tack Herre att vi kan göra bättring den här kvällen. Inte imorgon, inte någon annan dag, utan ikväll. Tack Herre.
Ja, vi bara prisar dig för. Halleluja. Herren är så nära. Han är nära dig. Han är nära dig. Amen. Tack. Oh, habakishteni makrista. Tack Johnny. Vi kommer också att efter det här mötet är slut så kommer vi också att öppna här inne i Vinterkyrkan. Våra vänner från Tanzania kommer att dela lite om bönens ande, men framförallt så kommer vi till tillfälle för att söka Gud vidare, få en eld över sitt liv, få en förändring över sitt liv. Jag tror det är därför vi ska ha det här ikväll. Men nu ska vi öppna upp för pastor och bibellärare Åke Karlsson som är den sista som leder oss i bön nu. Var välsignad Åke. Halleluja. Låt oss bara sluta våra ögon och komma inför Herrens ansikte. Shilamach waria tendre kiride. Sibrovronda la waria trendele kade. Si brondò l'ore nel sandale guaria d'erga. Si qualaca d'erga. Du förstår, en sån här konferens, där träder vi in som förebedjare. Dels för dem som inte kan be. Dels för dem som har gått vilse. Dels för dem som är blinda och inte ser. Och för dem som inte hör. Och för dem som tror sig höra men är döva, som tror sig ser men är blinda. En sån här kväll när vi beder, det är på högst allvar och det är på liv och död. Det är på liv och död. Det kan vara trevligt att komma på en konferens och man kan ha olika förväntningar. Men Herren har inte kallat oss till något annat än att vi förstår att det är liv och död det är frågan om. Och därför en förebedare träder in i gapet. Träder in emellan det som vill förgöra och räddningen. Ta tag i Gud och ta tag i situationen. Ta tag i människan som är på väg att gå förlorad. Ta tag i landet som är på väg att gå under. Det är därför vi är här. Och som du har hört, Gud har kallat hit människor som nåddes av evangeliet från Sverige. Från andra sidan jordklotet, långt söderut i Afrika. Ett land vars flagga är ett gyllene kors på en profetisk blå himmel. Ett land som har en kallelse från Gud, som har gått bort ifrån kallelsen, som har gått bort ifrån den uppriktiga troheten mot Kristus Jesus. Och där vi är förebedjare ikväll för att ropa för det här landet, för att bedja för det här landet.
I Esra bok står det om hur Esra gråter, bekänner, vilket vi har gjort. Men det finns ett hoppfullt ord och som vi ska gå in i och be för när det gäller Sverige, när det gäller Sveriges kristenhet, när det gäller Kristi kropp. Lyssna, Gud har bara en kropp. Och det du har hört här ikväll från olika förebedare om att be om förlåtelse för när vi har baktalat, när vi har talat illa, när vi har vandrat i oförlåtelse, när vi har tillåtit olika saker, där vi har löst där vi skulle ha bundit, där vi har bundit där vi skulle ha löst. Ingen av oss här inne är perfekt, men Gud har kallat oss hit för att stå i gapet, för att ropa till Gud och för att vi faktiskt tror på Gud. Ordet jag vill läsa till dig är från Esra 9, vers 8. Men nu har Herren vår Gud bevisat oss ett litet ögonblick av nåd. Han har låtit en räddad skara bli kvar av oss och gett oss fotfäste på sin heliga plats. För att han, vår Gud, skulle låta ljus gå upp för våra ögon och ge oss andrum i vårt slaveri. Till slavar är vi, Kristi slavar, jag parafraserar. Men i vårt slaveri har vår Gud inte övergett oss utan låtit oss finna nåd inför Persiens kungar så att de gav oss mod och kraft till att upprätta vår Guds hus, bygga upp dess ruiner, och han har gett oss en skyddad plats i Sverige. Så låt oss träda in som förebedare och låt oss ropa för Sverige. Låt oss stå upp och tro Gud om att han hör vår bön, vårt hjärtas rop om att upprätta det här landet, att låta rätt och rättfärdighet bo här, att låta rätten komma fram och att sanningen inte trängs tillbaka på torgen utan att det blir så som Gud har bestämt. Rema shewande ei sanolo londerea ei remande la wanda la wasa o ribushe wande liberenda laia o ribrinde lende la moawarendia. Ei si kana Marian Zororoya, uri seri andele merendilike, ei ramani or nuse nande lide dende raya, ei shono namanande la wale adia, orre bandolo serindelere, erna Marian Zandelerea, orre brendele. Zion, blow in the trumpet of Zion. Oh, let the trumpet blow in Zion.
Låt trumpeten ljuda. Låt trumpeten blåsa. Låt det gå ut en varningens signal. Låt det gå ut en beredskapens signal. Låt det gå ut en signal till mönstring. Låt det gå ut en signal till förbön. Låt det gå ut en signal till väckelse. Låt det gå ut en signal till syndanöd. Låt det gå ut en signal från Herren att skaffa åt Herren ett välberett folk innan han kommer tillbaka. Shilalala mahandia. Sedarolo mandia sakaya. En dag är för Herren så som 1000 år. Och 1000 år så som en dag. Det har gått 6000 år nu sedan Adams dagar. Vi lever i nattväkten innan Jesus kommer tillbaka. Nationen Israel bildades i maj 1948. 70 år sedan. Israel är en trumpetsignal till hela jordens befolkning om att Herren kommer tillbaka på skyarna. Och Johannes döparen blev sänd för att skaffa åt Herren ett välberett folk innan han kom. Nu har församlingen fått samma uppdrag, att åt Herren skaffa ett välberett folk innan han kommer tillbaka. Därför måste trumpetljud, stöten gå ut till Guds folk. För det hastar. Och vi kan inte vara som de 5 oförståndiga jungfrurna, utan vi måste vara som de 5 förståndiga, att ha olja i våra lampor. Och därför är den här konferensen så viktig. Det är liv och död. Men nu har Herren skaffat oss andrum. Han har gett oss ett ögonblick av nåd. Och vi tackar Herren för att han låter sin väckelse eld gå ut över Sverige och väcka Guds folk. För domen börjar på Guds folk. Om den orättfärdige eller om den rättfärdige med knapp nöd blir frälst, hur ska det då gå för den ogudaktige? Och därför måste vi ropa. Vi måste ropa och be och gå in i förbön. Så om du vill ha mer av bönens ande, var med våra kära bröder och systrar. Och du kommer att bli förvandlad, jag lovar dig. Men kom ihåg nu, ta med dig det här som du har fått här ikväll. Ta med dig alltihopa, allt som har blivit sagt. Ta med dig det. Amen. Halleluja. Tack så mycket, Åke. Tack så mycket, Åke. Halleluja. Man kan inte bara säga tack, man säger halleluja, för det är Herren som talar. Prisad vare Herren. Vi ska göra så här, vi tar en sista sång. Jag ska bara en kort information. Att efter, bara ska vi säga typ 10 minuter efter vi slutar här, så går du runt, om du vill vara med på afrikanernas, tanzaniernas bön, då går du ut där, så går du ner på den sidan och går in i vinterkyrkan som ligger där. Men vi får inte gå över här allihop, för då förstör vi en massa teknik. Utan vi måste gå runt. Och 10 minuter efter ungefär så slutar vi. Sen om du vill ha kvällsfika och har bokat det, då är det senast 22:30. Men glöm fikat och satsa på det här istället, för att det är livsförvandlande. Jag blir själv förvandlad på ett bönemöte i Tanzania. Så ta chansen. Halleluja. Varsågoda. Tack ska ni ha. Och ska vi tacka alla som har betjänat oss. Tack så mycket. Tack. Tack. Amen. Halleluja. Yes, yes. Vi har gått vår egen väg allt för länge.